Men jeg var spurt om jeg kan ta seg om evne Dirvi. Dirvi at det ikke er video ut. At jeg har en lærerskole, så har jeg en hjemmeside som Vakurleiki.fo om jeg får. Jeg har ikke video ut. Andelig video til at oppbygge mennesker, men også noe som for å få det hukse og takke avgjører, og at ikke leve for godt. Ta en gang skole, så krever det å møte det Dirvi. Det kjenner jeg alt til. Og jeg kan ordet skrive under på det, at det krever Dirvi, og det er å møte det utfordrende. Og jeg halde faktisk at Ginji og student var det mest utfordrende tog for meg, sånn at det er alltid nøkkerstig og løgn her man tenker ikke avgjør, men student var det særlig at jeg måtte ikke være avgjører og velge vise Dirvi, og som tar jeg følte med benkene og jeg kjører det passet inn akkurat i mentan, jeg flott noen og så fremvegis, så ja, det krever å møte Dirvi gang student, det gjør det helt sikkert. Og man riskerar att veta anlägg. Man kan missa veta anlägg för att visa man tycker. Du kan missa viner, du kan missa passa in i flaskan och Eisini bara alltså du kan riskera karaktärer och förskället. Man riskerar anlägg. Men det har säkert har värst. Och det så ser för går det att göra och så ser jag vet inte alltid vad det mest är. Att hålla det göra. Jag är så visst alltid det är så bänken till en kärta. Men jeg husker om tidlig det om et år at være djarvan, hva det mest er, og hva Gud sier om det. Så skriver man noen tanker nye, at jeg vil lese det opp, at være djarvan. Hva også det å ta en nevn i årene, djarvan, eller djørve, eller hva Dirvi. Jeg har lagt meg å huske at være djarvan er å være øtterleiser, til å si det er ikke å være bengen. Men Bibelen lærer at en som er djarvan, kan være bengen. At være øtterleiser og være djarvan er ikke det samme. Du kan være djarvan og ikke bengen, men du kan også være djarvan og bengen. Og når du er djarvan og bengen, så merker det at du Dirvi at gjøre noe selv om du er bengen. Og hvis ikke jeg vil det, så har jeg aldri kunnet være djarvan til at jeg alltid bengen. Så jeg som det er god så særstid, god så suttje tid, det kan sjølve. Har de nakrantíð vært djarv, eller følt ikke djarv, nakrantíð sagt vid ikke om her var du djarv, eller her var du djarv. Har du nakrantíð bjerga nøkron, eller varst omkran, eller forsvær omkran. Og så er nakrantíð fortalt øren om Jesus, og det som krever mest djarv halde er til å fortelle vittfolk om Jesus. De som kjenner det så umett eller vel. Og det krever Dirvi. Og jeg synes tingene at bjerga omkron, eller verja øyne, eller fortelle om Jesus, det kunne vi gjøre vid Dirvi, ta i videre bengen. Og en som har Dirvi, ta i henne bengen, det er en som vi kaller en hetja. Og en hetja, hun nøyest ikke at bjerga alle verene, eller skolen, eller flotten, eller arbeidsplassen, men en hetja, hun bjergar verene til øyne personer. Og en hetja nøys ikke at bjerga løvene til mange mennesker, men må bjerga løvene til øyne mennesker. Gjøre mån til øyne mennesker. Her var det nærkant du bjerga, altså verene eller øyne personer. Kanskje du vil viner tørre i skolen, kanskje du vil smults til tørre, kanskje du vil lust etter tøymon, kanskje du vil vurst om kærlighet at de ikke har oppe på det. Det er det som heter bengen gjør mennesker gjøre. Og så det om det kan kunne bjerge en menneskelivet. Kanskje onker har gjort det ved å vise kærlighet til en person, og det å ta i tørre liv er pura vannløst. Kanskje tog til vinerband, hur gjør de også livet for det, å vakne opp til hver morgen. Vi tror ikke mennesker gjør sånn, men Gud ser det. Og Gud kan bruke oss at gjøre sårdversk. Og så det er kanskje omkring de har hatt Dirvi, da det var bengen, jeg fortalt over menneskene Jesus, og ikke bjerget av livet, og ikke livet innhold, men til det bjerget dem fra en evig eldkjekve. Hvordan fantastisk det er ikke. Og jeg vet hadde jeg til det største. Og at jeg kunne bære bengen djørv mennesker gjøre. Heter egen Guds, det er mennesker som velger å være løyen, til det er bevaret. Det som er cool da jeg leser Bibelen, det er at jeg synes ikke ofte at Gud spyr ikke om hvordan vi føler det, eller hvordan vi kjenner det, vi bengen, eller mega glad Gud spyr hva du vil du gjøre.
Og vi kunne velge noen ting. Vi kunne velge vissa kærlega, men vi kunne også velge å være djørv. Vi kunne velge at vi er hon lojen, ta videre og bebbar alt. Och så det heter sanna heter till människor som följer Jesus ta det i benche för att de kan missa allt. De kan missa vänner, familj, popularitet, arbete, karaktärer och som människor missa livet på grund av att följa Jesus. Och jag har alltid vidare med att signa att vi alldeles inte gör det. Men det ständer Eisini att bättre den människan hon har vinna allan heimen och böta vid salsyne så god visar att det som henne kan vira till till andra liv och till att leva för han. Och hur säger jag att nämna tvärheter och till er Benjamin djörv människa. Den första till Gideon, de kan läsa Domaren 6 att de kommer hem. Här läser vi om att Gud kallar Gideon att tjäna sig. Gud ber en gjøre ting, med anna ruva, jag god allt är nyer. Och vid att det när Gideon gör detta, kanske vet. Det sender att han gjorde det notterna, tog att han var Benjamin, okej? Så han gjorde det till som god bön, men han gjorde det notterna till han var så Benjamin. Det som är helt cool är att vi läser på det att Gideon är lojen och han aktar god. Och han är djarv, själv om han är pepparalter. Han är så Benjamin att han tår inte han gör det notterna. Det var som det är svårt till onkel. Vill du ordentligt att han är god för att traktaten, men så Benjamin att han får notterna till han tror inte, visst du inte var uppe där. Det kan man gott göra. Det var stadig god lojen, själv om du är Benjamin. Bara ett döme. Och det som är cool vid att Gud kallar han säger Gideon till djarvekappe. Gud kallar han djarvan. Och det är inte att han Benjamin eller inte Benjamin, men det är att han väljer att göra. Och att se det sånt så är det mega nek djärv Benjamin människor i Bibeln. Men han lär sig vad det var och med till bänkner, men det var också en djärv. Och Peter och Ester drottning och Abraham och Rut och Jakob och Naomi och Barak och Rahab och gånger. Så jag som är det att Gud brukar djärv människor som åkom, som är Benjamin och djärv. Och jag husker en person som vi läser om ett skjert som var Benjamin med djärver. Och det är Jesus. Och det är alltid så cool att läsa om Jesus. Och i Lukas 2:44 läser vi om att Jesus kom i deja engest. Och svart han sig var som blåstroppar. Och jag husker mig till att jag var Benjamin, jag var mega Benjamin. Men jag har aldrig varit så Benjamin som Jesus var ta. Jag aldrig varit så pressad att jag får en svarta blåstroppar. Och jag husker mig till att Hvat gjorde Jesus. Høyast allt detta han var så Benjamin så var han lojen. Och han bär och han var djärver. Och det är några ting som vi inte kunde göra. Vi kunde välja att vara god lojen, djärv och bea. Och det som är så cool är att Gud visste i Jesus att det är inte marsk för när vi kunde välja att vara djärv. Det är inte ända ett marsk. Vi kunde alltid välja att vara djärv. Vi är Benjamin, men vi kunde välja att vara djärv att skjert. Faktiskt ofta att du ser Benjamin ut, nervös, faktiskt det kallt hänt ur det. Men du var glömma det. Men sannolikt är att jag är alltid Benjamin, nervös, tar vittne, tar lägger videot och särskilt på ett åren och på ett 18. Men att skjert att vara Benjamin så kan jag välja att vara djärv, kan välja att vara lojen. Och jag har brant bäge, jag har ofta varit olojen och har alltid ängrat 18. Och jag har valt att vara lojen och i switchback och så står skickningen ner 18. Och det som ger mig Dirvi, det som ger mig mod och ger att jag kan vara djärv till Benjamin till att ha samfället god, till att bya, till att läsa Bibeln, till att jag känner lyften i Bibeln, jag känner sövarna och att läsa det att jag minner mig av att ger mig Dirvi till Benjamin. Och också med det, var inte det inte söndagsskoleserver. Jag kanske menar det. David Goliath näkrar. Nej, okej, börja. Vi vet ju att här att onkel inte server som Rut och Ester och vi switchar bara som människor som var så djärv och jag minns nog att jag kommer söndagsskolan så bra. Ja, okej. Gud kan göra allt och yes, du är där. Men Gud är så stark. Och jag också med det, kan du brott sig an ta? Och jag tycker att några örsson är att vi faktiskt inte läser själva. Vi må läsa själva, vi må skicka Guds orði och röjna lyftene. Så för ända, nästa för tattooer Benjamin. Välj framan undan, inte bara komma i en stöv och bara, vad ska jag göra? Men välj framan undan, okej, nästa för Benjamin.
Hva får du ta å gjøre? Får du å velge over god lojen, å bya, å velge over gjør, eller vil du bare passiv og benchen? Særlig student, takk skjever å meta et dirve, og det noe som du må velge. Så drivt her. Takk for det.